Ja, jag tror att det varit mörkt. Men jag vill slå. Shit. Darth Vader mot David. Nej. Hur dog du? Jag var farlig. Hur dog du? Hur, Kalle? Nu ska vi bränna dig. Ja. Nej, Emil. Kom igen, du brännmärker mig, skiter du den! Anna! Du ryker från din skåp. Det där är bänken. Att komma med en hammare. Alltså, du ska slå mitt huvud så här. Det är liksom nu så fett. Nej, vänta. Vänta. Ja, fighten. Selam, ska du backa någonting? Ja, paus. Kolla först. Oj, Kalle, du är cool i den här glasögonen. Va? Det är coolt med den här glasögonen. Ja, ey, du känner mig, jag känner mig. Jag är nu på så. Man ser ingenting. Man satt ett stängd av. Ah! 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 Vad ska vi göra? Kolla Kalle! Du ser ju att du... Då har vi det också cool! Kolla Kalle! Jag tror inte det. Nej, det gör jag inte. Fan! Nu ser du det. Kalle, vad tänker du göra? David, kolla, kolla. Kolla här in. Kolla här in. Sen ska man köra, kolla. Kolla här. Ja, det där var ju cool. Bara skimma och ung. Ja.